Tänk dig att du använder moderna transportmedel utan negativ klimatpåverkan. Att alla människor får tillgång till rent vatten. Tänk dig att vi kan förebygga allvarlig virusinfektion, att vi vinner kampen mot multiresistenta bakterier och att vi kan öka överlevnaden i cancer. Tänk dig att vi skapar ett hållbart samhälle. På riktigt. Maria, du är ju forskare och då är du intresserad av de stora frågorna. Samtidigt så sätter du ditt fokus på liksom de minsta beståndsdelarna. Hur hänger detta ihop? Det är för vi behöver de minsta beståndsdelarna för att lösa de stora frågorna. Allting här består ju av atomer. Och vad jag gör som nanoforskare, vad vi gör, det är att bygga nya material från atomnivå. Vi gör material som har de egenskaper vi vill att de ska ha genom att styra hur atomerna byggs ihop. Nano är ju egentligen bara en längdskala som sammanfattar att man arbetar med så här små grejer. Det är 10 upp till minus 9, är det? Ja, 1 miljardels meter. Och har man ett par atomer så får man 1 nanometer. Med nanoteknik har vi nycklarna till lösningar för människan och planetens bästa. Nanotekniken ger mänskligheten helt nya, unika möjligheter att leva både gott och hållbart. Stora revolutionerande tekniksprång sker bara ett par gånger per århundrade. Förbränningsmotorn, elektricitet och digitalisering är de senaste som skapat vårt välstånd. Men bara för en del av mänskligheten och till priset av klimat- och miljöpåverkan. Nu står vi i början av nästa tekniksprång. Fundamentalt nya lösningar kräver grundforskning, att vi utforskar helt okända marker. Kan du ge något exempel? Men om vi tar det här äpplet som exempel så innehåller det fullt med kolhydrater som omvandlas till energi i min kropp på ett extremt effektivt sätt. Och människan har inte lyckats skapa med någon teknik, någon energiomvandling som är lika effektiv som den som sker i naturen. Men det är det vi försöker göra med nanotekniken, att vi försöker återskapa samma smarta och effektiva energiomvandling som sker i naturen. Energin i solstrålarna som når jorden varje dag motsvarar mer än 15 000 gånger den elektricitet som jordens befolkning behöver i sin vardag. Men idag kan vi inte utnyttja den optimalt. Nanolund är pionjär i nanoteknik för effektivare solceller. I framtiden så kan faktiskt solcellerna vara integrerade osynligt i andra material, så du kanske inte ens ser dem. IT-trafik utgör redan cirka 15-20% av all elanvändning i världen. Mängden data ökar explosionsartat. Att lagra och analysera stora mängder information är avgörande för en hållbar utveckling. Inte minst i det globala folkhälso- och smittskyddsarbetet. Vi nanoforskare både inom teknik och biologi arbetar tillsammans. Så nu har vi någonting vi kallar en biodator. Och den kan bli både snabbare och smartare och energisnålare än dagens datorer. Nanolund vid Lunds universitet är en mycket stark ledande forskningsmiljö och är utsedd till ett strategiskt forskningsområde av Sveriges regering som ger långsiktigt stöd till Nanolund. Nu vill ledningen för Lunds universitet bygga vidare på satsningen. Här utanför Lund byggs Max 4 och ESS, 2 världsunika anläggningar som ger nanoforskare möjlighet att analysera prover. Dessa analyser blir avgörande steg för att nå forskningsgenombrott som kan användas i industrin och komma till nytta i samhället. Just därför etablerar Nanolund sig här i det framväxande Science Village. Nanolund tänker hållbarhet från början. Lunds universitet försöker genom att utbilda och forska, förstå, förklara och förbättra vår värld och människors villkor. På riktigt. Vi lever i en värld där vi lånar resurser av framtiden för att tillgodose dagens behov av energi och teknik. Vi har också under det senaste året blivit plågsamt medvetna om hur sårbara vi är när nya sjukdomar uppstår. På det strategiska forskningsområdet Nanolund, som är en del av Lunds universitet, så ägnar vi oss åt internationell spjutspetsforskning som ska lösa den här typen av frågor som handlar om hållbarhet för oss och för vår värld.
Men vår kostym börjar bli trång. Vi behöver få expandera för att kunna fortsätta hålla oss i den absoluta framkanten av forskningen. Idag står jag här i Botaniska trädgården i hjärtat av Lund. Jag står tillsammans med Anders Mikkelsen, Kerstin Jakobsson, Camilla Moder och Viktor Övall. Och vi ska tillsammans fortsätta att prata om vad det är som gör att vi behöver flytta till större. Vad är skillnaden på Nanolab, Science Village och de forskningsanläggningar som redan finns uppe på Brunnshög? Jag tänker på Max 4 och ESS. Ja, med Max 4 og ESS har vi jo fået fantastiske muligheder at titte på nanostrukturer, helt ned til enskilte atomer, høre dem, hvad de gør, når de faktisk vækser eller fanger op solen. Men en sak er jo at kunne titte, man måste også kunne skorpe strukturer. Og det er det, vi kan i Nanolab. Nu kan vi atom for atom skorpe solceller, LED'er, vi kan skorpe sensorer, som kan mætte, om der findes til eksempel et virus i rummet og lignende. Så det er det, som fattas just nu. Vi har fået fantastiske muligheder for at titte på saker, men vi måste også kunne skorpe teknologi. Annars blir det svårt. Men vad är det vi kommer att kunna göra på Nanolab Science Village som vi inte redan kan göra idag? Ja, altså inom nanoforskning har udviklingen jo gået uerhørt stærkt. Vi ser det kanskje enklest med mikrochips, hvor man er gået fra en mikrometer til at den seneste versionen er man nede på 2 nanometer choklæg, få atomære logger. Og for at vi i Sverige kan hænge med i denne udvikling, der behøves de seneste maskiner, de seneste muligheder for at skorpe strukturer atom for atom. Og det går mycket snabbt. Vores kollegaer i USA, i Kina og resten af Europa, de køber de seneste pryler. For at kunne være med der, måste vi have et rum, hvor vi kan stille dem, hvor vi kan jobbe med dem, hvor folk kan komme og jobbe tilsammen med os på det. Om vi tar industrin, Camilla, vad är det för utmaningar som industrin behöver hjälp med att lösa? Industrin är ju den verksamhet som skapar resurser för att vi ska kunna leva väl med och få de vacciner, det stöd, den struktur, den kultur vi vill ha i vårt samhälle. Och industrin kan bara skapa det om man kan producera saker eller tjänster som någon vill ha, vill betala för, vill köpa. Och konkurrensen är stenhård över globalt nu om vem som gör den bästa grejen. Och den bästa grejen kan vi bara göra om vi ligger i kunskapsfronten. Och det är därför nano är så viktigt, för där ligger kunskapsfronten och den går så vansinnigt fort. Så att om inte vi gör det så gör våra konkurrenter i andra länder. Och vi behöver både den nya kunskapen och de kompetenta medarbetarna. Så de två sakerna förväntar vi oss av Nanolab i Science Village. Viktor, jag undrar hur ser du att Nanolund och ett nytt Nanolab Science Village kan bidra till kompetensförsörjning för Sverige och Europa och kanske resten av världen också? Men som både Anders och Camilla har sagt så måste vi fortsätta utvecklas. Nu har vi haft vårt nuvarande Nanolab i snart 15 år tror jag det är. Och det börjar som sagt bli trångt. Vi måste vidare, vi måste utveckla nytt. Anders pratar om elektronik, Camilla nämnde vaccin. Vi kan ju titta på klimatet också som är en av våra stora utmaningar. Det framhävs ju ofta att tekniken är en del av problemet. Jag säger att tekniken är en integrerad del av lösningarna. Det gäller ju vattenrening, det gäller hur får vi ny energi, men även hur tar vi hand om koldioxid och så vidare. Och där måste vi ner på nanoskalan, där måste vi ner, som Anders var inne på, snickra atomer och så och få det att funka på riktigt. Och där måste industrin vara med också.
Nu ser vi de här forskningsanläggningarna, kanske vi ser dem, ja de är mest för en akademisk forskning. Nej, de sker i en samverkan mellan industri och akademi som ju har varit en av Sveriges styrkor genom tiden. Hur stor påverkan på den tekniska utvecklingen i Sverige och Europa kan en sån här forskningssatsning få? Det är väldigt svårt att säga, men jag tror det kan få en väldigt stor påverkan, speciellt när vi ser Nanolab nu tillsammans med ESS och Max 4. Det är faktiskt en väldigt unik sammansättning vi ser och vi måste utnyttja den potentialen att vi har de två stora forskningsanläggningarna. Nu bygger vi Nanolab Science Village, men vi kommer även att flytta upp en större del av universitetet dit. Det vill säga andra forskningsmiljöer, just miljöerna är ju väldigt viktiga. Det riktigt viktiga för att kunna konkurrera är ju just samspelet mellan den akademiska verksamheten och den industriella verksamheten. Och där, precis som Viktor säger, Sverige har varit väldigt unikt duktiga på samspelet mellan olika nivåer, olika verksamheter, olika sektorer. Vilket är mer unikt än i många andra länder. Jag tänkte också på varför är det så viktigt att investera i det som man kallar för state of the art, alltså det absolut nyaste, mest avancerade som finns. Ska du göra världsledande forskning och sen komma vidare till nya produkter och sånt så måste du vara där den nya teknologin är. Så det handlar om att kunna erbjuda dagens studenter en chans att verka i morgondagens verksamhet måste och då måste vi, när vi ska utbilda våra studenter för att komma in på något lite annat, så måste ju de få se det riktigt nya. Vi kan ju inte leva med gammal teknologi i vår undervisning. Och där måste vi få in typ Max 4 och sånt in i undervisningen på universitet. Och ur näringslivets perspektiv så är det ju alltid någon som ligger främst och det är de som tjänar pengarna och som kan gå vidare. Om inte vi ligger främst. Vi ser ju nu AstraZeneca och Pfizer, de ligger båda långt fram, men det är väldigt sällsynt att det är två olika företag som faktiskt är framgångsrika samtidigt. Det är mera ovanligt än regel. Vad är viktigast? Grundforskning eller tillämpad forskning? Alltså, jag tycker ju de begreppen, vi ska inte sätta dem i motsatsförhållande mot varandra. De behövs båda delarna. Liksom, vad är grundforskning? Vad är tillämpad forskning? Det är väl inget som är så tillämpbart som en bra teori. Alltså, det är där jag tycker man ska komma bort från det där. Och man ska bort ifrån den här traditionella synen på linjär utveckling mellan grundforskning och applikationer. Det är ett spagettinystan där allting hänger samman och sker parallellt samtidigt på många olika sätt. Och nyttiggörandet måste ske på en gång som de nya kunskaperna genereras. Så den gamla synen på grundforskning som någonting som är nyfikenhetsdrivet och vetenskapsmannen i sitt labb som drivs av en... Det kan du glömma. Jag skulle inte vara så drastisk kanske, men det är det när du forskar på något, du vet ju aldrig var du kommer att landa. Du kanske har en idé, ja detta som jag gör nu ska vara till nytta för någonting. Men det visar sig inte alls stämma, men det kanske var till nytta för någonting helt annat. Och det är där du måste träffa forskare från olika discipliner som kanske, ja men det du kom på där, det kan ju jag kanske använda någon annanstans. En som har jobbat länge med just den här typen av mötesplatser är Kerstin Jakobsson. Du har varit med och lett Medicon Village under över 10 år, tror jag att det är. Ja, vi behöver inte tala om hur många år det är. Och har först nu trätt tillbaka som vd därifrån. Jag tänkte fråga dig, det här med att alla vill vara på samma plats, vad handlar det om och varför måste man vara det? Jag tror att det är viktigt att man möts, man träffas och baserat på min erfarenhet från Medicon Village då och grundkonceptet där så pratar vi om värdekedjan. Jag gillar spagettikedjan bättre egentligen och det är nystandet. Men det handlar om att få ha den här världsledande forskningen, spetsforskningen, men också innovationsstödet, innovationsaktörerna och bolagen, tjänstebolag. Och kan man få dem att mötas och träffas, och jag kanske tror att det allra viktigaste, och vi har jobbat extremt mycket, det är att
skapa förtroende. För skapar du förtroende, då är jag övertygad att man kan transformera den här spännande forskningen som bedrivs och kommer att bedrivas på Nano, kan transformeras till globala internationella kommersiella framgångar. Men det krävs att vi möts fysiskt. Digitalt är jättebra och vi måste lära oss, eller vi har lärt oss att jobba med det, men vi måste också mötas och vi måste skaffa de här mötesplatserna så att den här forskaren som är ett spetsområde träffar den här entreprenören som tar den här idén och tänker, ja men den kan jag ju använda till någonting. Så att vi inte bara forskar för teknikens skull utan att vi hittar en tillämpning. Då är jag säker på att vi kan bli världsledande. Mm. En mötesplats som ger förutsättningar helt enkelt. Och trygghet för alla, så att man skapar förtroende för varandra. Det är viktigt. Sen kommer det till lite fler ingredienser i den här grytan skulle jag vilja säga. Och det handlar ju inte bara om kompetens, men det handlar om kapital också. Mm. Och det får vi inte glömma. Nej, det är en viktig ingrediens för att koka en god soppa. Ja. Anders, hur ska vi säkerställa att ny teknologi kommer att vara till nytta för oss och inte till skada? Ja, det är ju alltid när man, och tyvärr är det ju så, att de flesta teknologier man kan nästan, ju mer nyttig den är, och ju mer vi kan använda runt omkring, desto mer upptäcker vi också, att der finns baksidor för detta. Och det är någonting som vi jämt och ständigt jobbar med, och hvor det också är bra att ha ett nanolab nära oss, hvor vi kan skapa strukturerna. Sen har vi folk som bøjer frontbøjen att titta på, jamen, är disse strukturer säkra att använda? Det är någonting som vi också är bra på i Sverige, och som är mycket viktigt, att vi är med till att skapa teknologi, och vi medan vi gör det tänker in säkerheten i det, så vi skapar strukturer och bygger in att de är säkra. Och det kan vi göra om vi tänker oss för, och det är någonting som vi är mycket fokuserade på. Och då är det viktigt att ha det här samspel, hvor man har ett nanolab, hvor man kan gå in och sløjte med atomerne, göra en struktur, sen testa den både för att den fungerar bra som en solcell, men också att den inte blir skadlig så småningom när vi slänger den eller gör andra saker. Och då kan man gå till Max 4 och testa det, man kan gå andra ställen och ha det här samband och prata med företagen när det händer. Vi har ju ett anknytning till ett antal också startup av företag. Nogle af dem findes jo redan, til eksempel også i Medicon Village, hvor det her samspil, vi kan prate med folk, vi kan gå, skabe en struktur, teste den, og sen gå tilbage og prate med företagene, og også have med sikkerhedsaspektet frontbøjen, så vi ikke får problemer sen, men bare får for det, vi gerne vil have ud af det. Ja. Vad är det Nanolund behöver nu? Vad behöver vi lösa för frågor för att get the magic to happen? Ja, altså, og det er jo der, vi er at the basics nu, som er et nanolab. Vi måste skabe et lab. Det er, om man vil bygge hvad som helst, et møbel, nu måste du have et sted, hvor du kan sløjte. Det samme her, vi måste have et sted, hvor vi kan sløjte med atomer. Det er grundstikket, det er at få infrastrukturen på plads tilsammens med mødespladser, hvor vi kan træffe andre forskere fra Sverige, hele verden kan komme ned til os. Vi kan være tilsammen med startup, foretag, store foretag og træffes. Ha en diskussion og sige, nu prøver vi nogle ting, så kan vi springe ind og teste det rakt off. Både i nanolab for bygstrukturen, og så kan vi åke til Max 4 ESS og se, hvad den faktisk gør. Men at have, og det bøjer med infrastrukturen, og det er der, vi er nu. Vi har en bar mark ude på Science Village, hvor Max 4 og ESS står. Imellem det findes et område, det måste vi fylde først med bygninger, med atomsløjts muligheder, og sen skal folk ind. Det er så det næste, studenterne, og vi skal sende ha plats att mötas. Ja. Om bara några år så är vi där. Och jag tänkte fråga om vi får drömma lite grann. Säg att vi möts igen om 10 år i precis den här konstellationen. Vad hoppas ni då på att vi ska ha löst för problem vid den tidpunkten? Du får börja, Viktor. Ja, det är ju
det är svårt att säga, speciellt om framtiden. Va? Men vi har ju klimatfrågorna, vi har energifrågorna, vi har resistens mot vissa bakterier. Vi har, alltså det är så otroligt stora frågor vi har. Hur ser det ut i vattnet med plast i våra hav? Alltså utmaningar är enorma. Men tekniken är ju en del av lösningen. Tekniken är inte problemet, utan vi måste utveckla tekniken för att kunna hitta lösningar till de globala utmaningarna vi har. Vad säger du Camilla, vilka problem i samhället? Jag håller naturligtvis helt och hållet med Viktor, men jag tror också att vi då om 10 år har skapat en miljö som ger en atmosfär av entusiasm, av visioner, av kunnande, av respekt för olika discipliner, olika sektorers förutsättningar och möjligheter, så att vi verkligen jobbar tillsammans, så att vi har skapat denna miljö som är riktigt entusiastisk för framtiden. Så att Då kan vi förstår företagare och vice och versa. tvärtom, precis. Och det är där vi har mest att göra idag, för man har helt olika förutsättningar. Inte bara forskare, industri, politik. Vad är det man kan göra och hur kan man göra det tillsammans? Men den här tillåtande, respektfulla och entusiastiska atmosfären, det hoppas jag att ni har skapat. För det finns ju möjligheterna här. Otroligt. Då har vi löst alla de här praktiska frågorna som vi vill. Ja. Vad hoppas du Kerstin att vi står om 10 år? Jag ser fram emot att står vi här, och så, eftersom jag kommer från life science och är nörd när det gäller life science, så ser jag att de här 10 bolagen som jobbar inom life science idag, som har spunnit ut från Nanolund, att åtminstone 80% av dem är kommersiella framgångar. De har ett positivt kassaflöde och de har förebilder för alla den forskningen som bedrivs idag, och att det har genererat nya bolag. Och vad säger du Anders? Om 10 år, nanoforskningen, vilka tekniksprång har vi bidragit till? Ja, om 10 år så, alltså, man kan ju säga så att nanoforskningen, vi börjar at se de første nye solceller og nye lysstyrker nu, og sådan mistænker jeg, at i løbet af de næste 10 år kommer vi at se en enorm udvikling, hvor vi kommer at få mycket bedre solceller, vi får muligheder for til eksempel, altså en sak som jeg personligt håber på just nu, det er til eksempel, at om 10 år, om vi får en ny virus, jamen då har vi teknikken til, at vi øjeblikkeligt til eksempel kan mæte, når vi går ind i et rum, nu er der nogen, der har virusen så der. Det har jo været nogle ting her, og det er faktisk muligt. Så jeg mistænker, at nanoteknologi kommer at findes overalt om 10 år, har løst en masse sådan problemer. Så den kommer den ind til at synes, for den kommer at ligge i baggrunden, I kommer ind til at se den. Den kommer at have løst problemerne, men forhåbentligvis bare så det bare ligger her i baggrunden, så vi kan stå, at alting ligner sig selv, men vi behøver ikke at være redde for virus, og vi har forhåbentligvis nogle nye solceller på torket, som bare findes der og producerer energi. Det er vel min förhoppning att vi är där. Med nanotekniken för ett mer hållbart och hälsosamt samhälle. Tack så hemskt mycket för att ni har tittat.